Matti, kolla vart bollen är! Johan, var beredd i mitten! Filip, var beredd! Christian, vänster! Men sluta nu, vad håller du på med? Du kan gå förbi där liksom, varför du slår på den? Jobbiga killar. Mahvilen, såja. Lugn, Mattias. Spela, gör inget. Spela, spela. Färdigen. Så jag Johan. Så jag Johan. Så jag Johan.
فسارد بالطيفو. خطوبة لك تشقلت Aubrey, buena.